Ett steg närmare ett Europa League-gruppspel, hur känns det? Fantastiskt, det är kul att vinna alla matcher. Så vi gick ut och gjorde en bra match idag tycker jag. Vi flyttade boll och nej, det är kul att vinna. Har du vunnit en tävlingsmatch med 7-0 någon gång? Juniorfotboll om man säger så, men ingen seniorfotboll. Nej, det har jag inte. Så nej, det är kul att vinna så stort. Två mål, kan du berätta om dem? Nej, det är kul att göra mål. Så kommer in i box, samarbetar med Gishe, spelar så jag blir friläge. Och den andra hittar Sören, en passning bakom backlingen. De hänger till mig, så friläge där. Och det är kul att göra mål. Var det någon av dem smällarna du fick på slutet som man ska vara orolig för, eller känns det bra? Nej, det känns bra. Det var en duell som jag löpte och jag såg ett spelare, så jag tappade andningen bara. Ni ska ju möta Ballymina en gång till. Hur var de som motståndare? Ja, det är, om man säger, inte det bästa motståndare, men de gjorde det bra i alla fall. Det första 30 minuterna höll nollan 30 minuter, så vi hade våra chanser att göra mål, men vi flyttade boll och det blev svårt för dem. Men samtidigt, ja, en bra match för dem om man säger så. Samtidigt så pågår ju allsvenskan för fullt och nu när ni vet att ni kan vinna med 7-0, kanske till och med mer, hur taggar man till inför nästa match? Det är bara att återhämta sig nu här i träningarna, cykla lite, vila benen och sen ja, kommer en stor match mot Djurgården nu till helgen. Och vi får försöka bli så taggade som möjligt och ja, det kommer bli en kul match mot Djurgården. Är det svårt att hitta balansen när kvalet och allsvenskan pågår samtidigt? Absolut inte. Vi har ju stor tro på och vi roterar på spelarna. Så det är många spelare som vill idag och några spelar. Så till exempel nu mot Djurgården, det är ettan mot tvåan. Så det kommer inte bli svårt att ladda om till sådana här match. På Ballyminas officiella Twitter så skrev de för en liten stund sedan att de utmanar alla supportrar att komma och titta nästa match för att se ett europeiskt topplag. Alltså inte för att komma och se dem. Vad tänker du när du hör det? Nej, det är kul att de tycker att vi har massor av en stor klubb och vi är fortfarande, alltså, vi har varit inne nu förra året så var vi inne i Europa också, så Malmö är en stor klubb så det kommer bli kul.